Sí, adelante, ya el tiro. Ja, alltså botten är maxad, jag hör inte vad jag tänker. Varför sitter blocket han? Han blockade inte min ult så han fick heala. Janne. Ring polisen. Ring polisen. Varför är du så trött? Du sov säkert 12 timmar. Jag har ingenting. Oj. Oj, Sion, jag kunde säga sist. Varför tankar jag för? Men vad fan? Hur fan tankade jag? Hur tankar jag? Du slog ju på. Jag fick inte fan visst att det där funkar. Ja, turist taget är det ändå. Vill du ha ben? Stick. Vill du inte ha ben? Kom till mig. Chop, chop. Nej, han kom hit bara för att smita. Det var bra, jag tror att sett han i taget. Bro, men det är Google som fuckar upp allt, alltså jag skojar inte. Men alltså jag vill inte ladda ner allt individuellt, vad fan är det för fel på Google alltså? Men... Jaha, jag tryckte no varenda gång, Tan, jag är efterbliven. Jag är fucking efterbliven. Jag tryckte... So, do you want to still open? No. No. Ja, ingen aning vad det här är. Jag vågar inte ens lyssna, det kommer vara fett cringe. Avicii! Det är lite techno drum and bass typ. Guld 3 du! Hi! Ja, nu... Nice! Ta. Vad gör han? Nej, han healade! Nej, vad gör jag? Vad gör du? Nej! Kör. Vad gör jag? Nej! Vad gör ni då? Inte. Jag trodde Jon, alltså det, när han kommer springa så jag trodde det var Malphite, men inte Malphite. Men fan var låg. Ramos. Ja. Jag går Wolfs. Vem? Det är vem som är död? Han doppar huvudet i chipspåsen. Vem? Ja. Äter du micken så... Hörs det eller? Ja. Om det hörs. Nej, jag kunde höra att det var grillchips också. Nej, det är västkust. Det är väldigt sant. Level 6 har de bästa ganken. Ska vi testa gå in eller? Det känns som att nej. Under turret. Tack. Går, hej. När hon har missat sin E, då kan vi gå in. Ja, när hon har lagt. Ni kan gå in all in. Han har teleport. Yes, sure. Hej då. Sorry. Double! Jag har ingenting, så jag bara står här och tittar på. Oh, ja. Titta på. Ja, jag kollar också på, alltså, jag fick ingenting. SS-bot. Såja. Oh, nice. Nej. Akta mig. Är det fight? Ja. Jag blir lite nervös. Bär dem. Jag ska väl ha ingen bär. Oj, vad de blev knockad. Fördelen med att inte äta man får äta chips, det är ju så. Ja, nice. Fördelen med vad? Va? Sorry, fördelen med att inte äta, för att man får äta chips. Nu hörde jag inte. Fördelen med vad? Alltså Janne, din granne. Vad säger du? Säg igen. Fördelen med att dö eller inte, så är jag.
är att få äta chips. Helt ärligt, alltså, jag hörde inte själv vad jag sa. Oh my god. Nice. Hon BM-ar den mitt. Den går och dör. Nice. Herregud, vilka jävla nutter, alltså. Vad håller han på med, alltså? Hatar den här odysséen, alltså. Jag hatar henne. Så fucking dålig, alltså. Vad fan gör hon? Vad gör hon? Det är lugnt, Janne. Det där är faktiskt bra. Så Holger, fan. Alltså, vad gör han? Ska jag skicka en pil här? Vill du ha en? Ja, gör det. Okej, okay, jag gör en så här. Där! Vänta då. Ja, okej, nice. Där kör vi där också. Så är det. Nice, baita min arrow. For no reason. Kör. Janne, Janne, kolla på de här två. Titta på de här två. Båda de här två. Titta på dem. Det här vinner vi. Det är det som är så sjukt. Alltså grabben i legenden. Kör. What? Alltså Elias, din snjapa. Det är när du sa det blev vins. Ta min blå snabbt till Tana. Timo. Han höll på att säga Timo till dig då. Nej. Du sa Timo. Tana. Men spring bara Tana, vi tar en bort från. Tana, Anton, Janne. Det var årets pil där alltså. Ja. Man blir ju lack. Men du kan faktiskt 1v5 att vara på CS. Du kan ju inte på LoL om de har 10 kills. Det är jag säger till dig. Jag kan vara nej så jag vill på CS. Då är det plus minus noll. Du är i alla fall Mitchell. Men du kan inte 1v5. Jävla Mitchell. Vad är det? Mitchell chill. Mitchell. Oh, hjälp. Tana, du är sjuk. Babam, sådär. Babam. Nej. Åh, fortsätt. Nej, alltså. De är sämst, alltså. De är sämst. Limo juice. Kan du försöka att du kan hejsa här, Bolo? Det är lemon juice. Ja, lemon juice. Heter det lemon juice på... Vad heter det? Jag vet. Vad pratar du arabiska? Nej, persiska. Dari. Säg inte att du är död alltså. Spring, hjärtan, spring till honom. Vilka pilans granne? Jag ska själv. Vilka pilans granne? Anna, nice. Ej, laget. Är pilans grann. Oh my god. Han du bara, jag är död. Jag tror inte du hade flash. Därför flashade jag för dig. Jag skulle W. Jag flashade inte. Det är ditt fel fortfarande. De andra två dör hela tiden alltså. Jag fattar inte. Så dagens uppgift är att skriva en uppsats på vem som just fick förtjäna report efter den här game. Och jag skulle ändå luta mig lite mer mot Warwick för att han var lite useless. Men jag skulle även luta mig mot mig själv. Liksom. Man kan inte luta sig mot sig själv, men ändå. Så här är det. Jag skulle inte ha pickat Ash. För att om jag pickar Ash, det är ingen hyper carry. Som att säga hej till sin granne. Oh fuck, jag kommer loss. Vad säger du Albin? Oh fuck, jag kommer. Vi har råpassat. Sjukaste jag hört. Twist-trillen. Det var när login screens fanns. Det var kul. Kommer du ihåg Granit? Ja. Spelar han League? Ja, alla hypade, han var sämst. Men ingen ville bli slagen. Nice. Alla visste att han var dålig. Och vad såg du? Åh, oh, vad skydd jag drar nu. Han brukar spela ibland. Jag har honom på linje. Fortfarande? Ja. Invite. Thank you. Guys, det finns en turnering. Sverige-turnering, är ni med?